Och gäng, sitt YouTube. Vi kan göra bara 5 själva bingo challenge. Vi har vatten. Jag vet inte, vatten gör det värre. Det är det som är så jävla bra. Vilka som vi har med oss här? Det är det som gör så jävla bra. För vi har i alla fall Gilberg. Avakor! Vi har Chansiren. Och så har vi... Ja, Big Hanskir. Så... Och... Fan, skit som vi ska bara köra liksom... Kolla, 5 jalapeno ska jag komma. Ja, man får ta en gång. Man får en taget. Och man får inte dricka. Och den som dricker först... Men jo! Den som dricker här. Man får dricka så här. Du är så snäll och du är tyst. Alltså, okej, den som dricker först förlorar. Okej. Det blir värre av vatten. Det är men det är ändå den... Det är, man tycker att det blir den vatten då. Jag skulle ha en friend. Jag skulle hoppa ut från balkongen. Okej, så... Kolla, bär mig. Men du, inte. Vi ska ta den samma pris. Om man den som dricker först förlorar. Den som äter upp alla, om alla äter upp alla, då blir då liksom klarar alla det. Men ja, om det bara en som klarar ut så jag vinner. Ashum, inte Ashum. Okej, 1, 2, 3. Jag kör nästa. Måste jag äta upp det här? Ja, men jag äter upp det. Men när jag äter upp alla får man dricka. Ja, du vet hur man till. Det är som att man såhär... När man äter upp det, det är då får man dricka. Och det är vissa smaker med såhär... Om man låter det själva starka det så att det svinnar i sen man tar ny. Ett tips, andas in såhär. Åh, fuck. Klar. Va? Isip, nu är jag inte klar. Det där med, nu när man vinner får man dricka vatten. Klar. Is klar. Alltså, jag... Har du ens ätit någon? Jag har ätit en. Nej, gå på en gång. Kör, en till, jalla, det var jag som... Det är sant, det blir mycket bättre, värre med vatten. Jag går ut och fucking äter såna. Det är mycket värre med vatten, alltså var. Men du får inte ta mjölk. Du är quick out om du äter det. Fusk! Då har du överlevt, då. Ska vi, då vann jag och Fille. Jag går ut. Fan, hejdå. Då vann jag och Arton. Jag går ut och jag äter snö. Men då vann jag, för Arton äter snö. I vatten snö. Ja, då vann jag och Arton. Jag tog 2. Får jag äta mer? Jag åt nog noll. Jag äter en. Får jag äta mer? Får jag äta mer? Nej. Okej. Is. Okej. Då ser vi åt Filip en jävla kämpe. Jag kommer att äta snart. Fem TikTok jättegård. Is klapp. Kör eller chatten. Vad fan jag kan dra på jag till nu. Nej. Och is klapp. Is. Jag bara ser så här. Jag går ut och äter snart. Kan fylla. Kan man inte filma under sån? Hello guys! Jag bara säger såhär, det här var ingen bra video. Men vi klarar det här. Boss, jag tycker jag vann. Jag tycker jag vann. Jag tycker inte att de vann med mig. Jag har 9 stycken. Det är 5 stycken.